Maestro E200 är en mycket kompakt 3G-router med en rad olika funktioner trots sina små yttermått. Häng med ska jag berätta mer. Det här är Maestro E200, en väldigt kompakt 3G-router inbyggd i en aluminiumkapsling som är robust byggd trots sina små yttermått. Maestro E200 den har både 3G, GPS och Wi-Fi som standard och två Ethernet-portar. Och yttermåttorna de är inte större än ett Maestro 100-modem. På ena sidan så har vi då en LAN-port och vi har strömmatningskontakten som också har en IO-port. Och bredvid här så hittar vi Wi-Fi-antennen. På andra sidan så har vi då en WAN-port och det här gör att man kan använda routern som standby till en fast uppkoppling till exempel. Bryts WAN-anslutningen, ja då kopplar den upp sig via 3G istället. Den här routern den har 6 lysdioder på framsidan för att ge en ögonblicksbild av hur kommunikationen fungerar. Konfigurationen sköts via ett lättanvänt webbgränssnitt och det går även att göra den här konfigurationen på distans. Den här routern den har en rad olika watchdog-funktioner och säkerhetsfunktioner för att hålla uppkopplingen igång. Och det här är ju viktigt för att installera man en router i en applikation vill man ju inte behöva åka ut och titta till den med jämna mellanrum. Maestro E200 den kan spänningsmatas med 9-60 volt och den har även möjlighet till DIN-fäste på baksidan. För mer information om Maestro E200 titta gärna på vår hemsida och hör av dig till oss om du har några fler frågor. Tack för att du lyssnade!